Vi tar och börjar från början och fixar alla de programvaror som vi behöver för det här projektet. Vi börjar med att surfa till virtualbox.org och ladda ner Virtualbox. Den kommer vi definitivt att behöva. När vi har gjort det surfar vi till debian.org. Trycker på under tag på Debian nätverksinstallation och laddar hem den arkitektur vi har. Vi kommer att använda i386. Så det är en vanlig 32-bitarsmaskin som vi ska göra. Alltså ingen 64 bitar eller så. Här. Vi behöver inte så mycket minne så därför kör vi helt enkelt in 32-bitarsversionen. Så ladda ner i386-versionen. Vi kommer att behöva Cyberduck. Så surfa till cyberduck.io och ladda hem Cyberduck för Windows eller för Macen beroende på vad det är för något operativsystem du har hemma. Om du har Windows så behöver du dessutom Putty. Putty som är en extremt trevlig SSH-klient. Du surfar till Putty.org och klickar på download Putty here. Vilket ger oss en jättestor mängd av nedladdningslänkar. För att ta det på det säkra sättet så hittar vi Putty.exe 32-bit. Högerklicka på den där. Och spara den där länken som. När vi har gjort det där så har vi laddat ner de fyra filer som vi kommer använda oss av idag. Jag har gjort en katalog som heter installation av Debian. Och i den katalogen så ligger Cyberduck installer. Debian 930 i386 Netinst. Det är den versionen av Debian som är giltig just nu i alla fall. Jag har Putty. Och jag har Virtualbox. CyberDuck är bara att installera. Virtualbox är bara att installera. Inget konstigt. Putty. Den filen kopierar vi. Så vi säger copy på Putty. Och så går vi till C kolon, Windows, hoppar ner till exempelvis system32 katalogen så vi har C kolon Windows system 32 och i den katalogen tar vi och någonstans här nere utanför katalogerna så tar vi och högerklickar och säger Paste. Jag har ingen paste här. Okej, okay, då trycker jag på tangentbordet Ctrl V och väljer att pasta in Putty i den här katalogen. Anledningen till det är att jag vill kunna starta Putty från varifrån som helst. Nu när jag har Putty igång så kan jag i Windows-miljön dubbelklicka på Putty. Och det ser ni inte för det ligger lite utanför bild men den har dykt upp nere i taskbaren. Så jag kan högerklicka på taskbaren och säga att den ska behålla sig i taskbaren. Om jag inte minns helt fel så står det Keep in taskbaren något liknande. Så nu har vi de programmen som vi behöver och jag tänkte inte visa hur vi gör för att installera det här. Det kan ni säkerligen klura fram till. Det är inga konstigheter att installera några av de här programmen men det är de vi behöver i alla fall för att starta igång det hela. Så se till och lägga putty så att du har putty någonstans där du kommer åt den. Att du har laddat ner Debian. Att du har laddat ner Cyberduck och att du har laddat ner Virtualbox. Sen tar du och installerar Virtualbox och du installerar Cyberduck. Och i fortsättningen så antar jag att det där är fixat. Så det där får vi börja med och ladda hem de programmen som vi faktiskt behöver för det här. Dags att sätta igång på riktigt. Vi installerade ju VirtualBox och det är nu dags att skapa våran virtuella Debian-maskin. Jag har redan några virtuella maskiner men vi gör det här från början så vi skapar oss en ny virtuell maskin. Jag säger att jag klickar på New-knappen. Ger den namnet debian Web exempelvis. Typen är Linux och versionen ska jag välja i listan Debian 32-bit. där, då har vi fixat det där. Next. Hur mycket minne ska vi tilldela maskinen? Ja, vi kommer att göra en liten maskin utan grafiskt gränssnitt och sånt där. Så 512 megabyte räcker alldeles utmärkt för den där maskinen. Trycker på Next. Vi väljer att skapa en virtuell hårddisk nu. Typen VDI funkar strålande. Vi säger att den ska vara dynamiskt allokerad. Det betyder kort och gott det att den tar inte upp. Även om vi skapar en hårddisk på 1000 terabyte så kommer den inte att ta upp 1000 terabyte. utan den kommer att ta upp så mycket saker som vi lägger i den här hårddisken. Mycket praktiskt. Du får alltså möjligheten att kunna göra en jätte hårddisk om du vill och den kommer ändå inte att ta upp så mycket utrymme. Men vi skapar hårddisken. 8 GB räcker till mycket. Så vi trycker på OK-knappen OK på den där. Nu har vi skapat vår virtuella maskin. Så vi tar väl och kör igång den här virtuella maskinen. Trycker på startknappen. Den virtuella maskinen hoppar igång och vi behöver säga vad det är för ISO-fil som den här ska bota på. Var någonstans finns filen som vi ska bota ifrån så vi trycker på knappen där. Letar oss till katalogen där vi laddade hem Debian och markerar filen som innehåller Debians installation och trycker på Open och trycker på Start. Nu ska vi installera Debian. Jag väljer att installera utan det grafiska gränssnittet. Mest för att det är mycket, mycket fräckare. Sådär. Nu har installationen startat igång och i den här listan så vill jag välja språk. Jag ska ner till svenska och det är en bra bit ner så jag trycker på knappen T på tangentbordet och sedan backar jag upp till Swedish. Vill du fortsätta install installationen med det valda språket? Jag hoppar med tangentbordet till ja och trycker på den. Jag bor i Sverige så jag trycker på enter. Tangentbordsuppsättningen. Här vill jag ha svensk tangentbordsuppsättningen. Den är förvalt. Jag trycker på enter. Den sätter igång och extraherar ut saker som finns i den här installationsfilen. Och... Eh, Börjar då att identifiera vad det är för maskinvara och så vidare jag har. Sen såg vi lite snabbt där att den hittar nätverksinställningar för nätverkskortet. Det första vanliga nätverkskortet som finns med ifrån VirtualBox. och det nätverkskortet heter ju som bekant ENP0S3. Kort och gott eller hur? Vi ska nu ge ett namn för den här datorn. Vi kallar den här datorn för Debian Web. Domän ska vara tomt så jag trycker på enter. Efter det där så behöver jag väl välja ett rotlösenord. Så jag tar och skriver in ett lösenord till rotanvändaren. Det här ska vi inte glömma av. Och Nu är rotanvändaren fixad, den mest kraftfulla användaren, så jag behöver göra mig en vanlig användare. Jag kallas för Krille så därför gör jag en användare som heter Krille. Om du kallas för Bosse så gör du en användare som heter Bosse. Kallas du för Lisa så gör en användare som heter Lisa. Användarnamnet för kontot är Krille och jag matar in ett lösenord för den här användaren. Det här lösenordet som vi väljer här måste vi definitivt komma ihåg precis på samma sätt som rotlösenordet. Det är ännu viktigare med rotlösenordet till och med. Ni kan välja samma om ni vill det. Huvudsaken är att ni kommer ihåg det och det behöver inte vara ett fruktansvärt starkt lösenord eftersom den här maskinen inte kommer att vara nåbar ifrån nätet i alla fall. Så Nu ska vi partitionera hårddisken. Vi väljer standardalternativet guidad, använd hela disken. Vi väljer att installera på den hårddisken som vi precis skapade och alla filer på en partition. Vi väljer att slutföra ändringarna och skriva dem till hårddisken, så Enter igen. Ja, vi vill verkligen skriva ändringarna till hårddisken, så vi markerar Ja och trycker Enter. Under tiden som vi väntar här så håller det absolut grundläggande systemet på att installeras på hårddisken. Det tar ett litet, litet ögonblick men inte så lång tid som man skulle kunna tro faktiskt. Jag har eh, alla mina virtuella maskiner på en mekanisk hårddisk faktiskt. Jag har en stor mekanisk hårddisk i datorn också så jag brukar lägga alla mina virtuella maskiner på den här stora eh, stora hårdisken eftersom det behöver inte gå så där fruktansvärt snabbt så jag behöver inte använda någon av mina ssd hårdiskar till att installera Debian på faktiskt. Tanken är som så att vi ska installera det här grundläggande Debian ifrån eh den här installationsavbilden som vi gjorde och sedan så ska vi då uppdatera den här så att vi får lite nyare versioner utav Debian. Nu frågar den om vi har några fler CD-skivor och det har vi inte. Det räcker gott och väl med en. Nu ska vi välja varifrån vi vill installera alla våra saker så vi väljer Sverige. Och i den här listan så brukar jag gå ner till alternativet deb.debian.org Anledningen är att de andra är vanliga maskiner så att säga. Medan deb.debian.org är en, eh, vad ska man säga? Det är en virtuell maskin. Det ligger ju lite i tiden. Det är en virtuell plats där vi använder eh, landet vi kommer ifrån som eh, geolocation liksom för att hitta var någonstans som i, i själva verket ska ladda hem ifrån. Vi har ingen HTTP-proxy så vi trycker bara Enter. Nu letar den på den här disken vad det är för programvarupaket som finns på den här. Så vi avvaktar väl tills den här har blivit färdig. Det brukar gå ganska snart. Med frågan om vi vill delta i Popularity Contesten. Vi kan väl säga nej på den där. Så vi fortsätter och installerar. I den här listan så väljer vi bort allt utom den nedersta vanliga systemverktyg. Vi vill definitivt inte ha något grafiskt utrymme och vi kan välja bort alla de andra också. Så vi väljer bara vanliga systemverktyg, tabbar bort till fortsätt och trycker enter. Så. Nu hämtas alla filer hem och sedan ska de här installeras. Det kan mycket väl vara så att det kommer någon fråga eller två under tiden i annat fall så får den här helt enkelt snurra vidare tills dess att den har installerat. Det tar några minuter men jag kommer nog att pausa under tiden så att du inte behöver titta på mig när jag sitter och väntar. Då får vi frågan var vi vill ha våran starthanterare och vi lägger den på grubb så vi trycker JA. Och vi pilar ner till DevSDA som är namnet på våran hårddisk och trycker Enter. Så nu installeras starthanteraren på den här hårddisken som vi har skapat i vår virtuella miljö. Installationen är färdig så vi är klara att bota om i vårt nya system så vi trycker på Enter. Datorn är på väg ner för att starta om och vi kommer upp till den här skärmen där vi trycker Enter för att starta igång vårt operativsystem för absolut första gången. Den håller på att bota upp. Det går ganska snart. Vi har ju ingen miljö att ta in direkt så vi loggar in för första gången med användarnamnet ROT och lösenordet till rotanvändaren som vi precis skapade. Det första jag vill göra är att uppdatera mitt system. Så jag skriver nano som är en texthanterare och filen som jag vill editera är Etsy, Apt, och sources.list. För att inte behöva skriva allting så skriver jag de första bokstäverna och sedan trycker jag på tab-knappen för att automatiskt fylla på resten. Så, etsi sourceslist vill jag editera. Här är lite saker så jag pilar ner och suddar bort de här första raderna. De behöver vi inte ändå. De är referenser till vår gamla CD-skiva. I den här så vill jag uppdatera stretch-versionen till istället testing. Så jag tar helt Sonica och byter ut alla förekomster av ordet stretch till testing i den här filen. Om jag har gjort några stycken och märker att jag är lite orolig för att jag ska skriva fel så kan jag spara filen. Och det gör jag om vi läser där nere. Taket betyder kontrollknappen så taket och O, alltså Ctrl-O skriver filen. och Jag väljer ett namn. Där ska jag definitivt inte välja något annat. Och trycker jag på Enter så har jag sparat filen. Så vi fortsätter och fyller i testing istället för alla stretchar. Testingversionen av Debian är ett snäpp nyare än den som vi har just nu. Så nu har jag bytt ut alla Stretch mot Testing så jag trycker Ctrl-O för att spara filen, Enter och Ctrl-X för att avsluta den här filredigeraren. Så nu har vi ändrat i vår source list fil för att få den lite nyare versionen av Debian. Jag vill nu uppdatera maskinen, men för att göra det där mycket, mycket snabbare än att hålla på och skriva massa kommandon så gör jag mig ett litet skript för det där. Jag brukar alltid göra ett skript som ligger i katalogen BIN och heter UPPDATERA. Så nano BIN UPPDATERA och enter. I den här filen så skriver jag vad som ska hända när jag kör kommandot UPPDATERA och det som ska hända är APT. Update, Dubbla och tecken, apt, upgrade, Dubbla och tecken, apt Clean. Vad gör de här raderna då? Upt, update körs först och främst och det uppdaterar och kör hem eventuellt ja, information om nya filer helt enkelt som kan tänkas finnas. När vi har kört det om det där lyckades så kommer vi att köra nästa delkommando. Det är det som och och säger. Vi kommer att köra apt Upgrade som tittar på vilka program jag har installerade och om det eventuellt fanns några nya versioner så kommer den att installera de nya versionerna. Slutligen, apt Clean kommer att ta bort alla temporära filer som skapades under tiden. Så det där ser jättebra ut så jag trycker Ctrl-O, Enter och Ctrl-X. Nu har vi skapat oss den där filen, men filen är ju bara en filen så länge. Det är inget skript. För att göra det så behöver jag göra den körbar. Så jag skriver CHMOD plus X för att lägga på executable flaggan på den här filen. Snedstreck BIN, snedstreck UPPDATERA. Och återigen använder jag tab för att snabbt kunna skriva det där. Jag trycker på ENTER. Och nu har jag ett körbart skript som jag kan använda mig av. Så vi använder väl det direkt genom att skriva UPP D och trycka på TAB. Och då fyller den på resten. En Enter och den kommer att köra en apt up Update för att hämta hem. Det är det den håller på med just nu. Och hämtar hem alla filer som finns. Den ser när jag ska köra en apt up Upgrade att det har kommit en hel del nya programvaruversioner mot den här äldre generationen Debian som jag precis hade. Så den visar upp vad det är för någonting som har blivit uppdaterat och ändrat och det ser ut som om jag behöver uppgradera 251 paket så jag trycker på Enter. Nu sätter Debian igång med hjälp av APT, Advanced Package Tool-verktyget, att hämta hem de senaste versionerna av det där programmet som jag har eh, av alla program som jag har installerade. Det tar en liten stund att hämta hem alla de där paketerna så vi tar väl och pausar under tiden tycker jag. På den här frågan om jag vill läsa nyheterna i det här programmet Apt. Det vill jag inte så jag trycker på Q. Och den fortsätter helt sonika att läsa hem och installera alla saker som finns. Rätt läge att pausa igen tror jag. Okej, okay, det var det inte. Här kom en ny fråga. Det finns många tjänster som jag ska installera som kräver en uppdatering så jag trycker på ja. Jag vill installera uppdateringarna utan att behöva få frågan var en en varannan sekund om det är okej okay eller inte. Sådär, då var installationen av Debian klar och vi har även uppdaterat den så att den numera är i sina senaste versioner. Dags att stänga av maskinen och göra nästa steg och för att stänga av den här på ett snällt sätt så skriver vi shutdown-H. Mellanslag Now. Så shutdown, mellanslag, minus H. Mellanslag Now stänger av vår maskin. Och så där. Vi har installerat vår virtuella maskin och nästa steg är att vi ska fortsätta med att greja med nätverket på den här.